Hej och välkomna till Hela Sverige praoar, ett initiativ från oss på Framtidsfrön. Här har vi samlat upp hundratals frågor tillsammans med elever runt om hela Sverige. Dessa frågor ställer vi till 9 personer i näringslivet. Efter du har sett den här intervjun så kommer du kanske tänka att det här är ett jobb för dig, eller inte. Oavsett så kommer du få frågor från din lärare som du får svara på kopplat till dessa yrken. Så häng på och lycka till! Hej, Alfred Lindahl. Välkommen till Hela Sverige praoar. Ett initiativ av oss på Framtidsfrön där vi träffar 9 olika människor från näringslivet och ställer frågor som vi har fått in från hundratals elever runt om i Sverige. Jag tänker att vi börjar med att du får berätta vem du är och vad du gör. Yes, tack. Jag heter Alfred. Jag har jobbat som 3D-grafiker i 15 år. Senare år har jag jobbat mer med HR och kompetensutveckling och rekrytering, men inom samma bransch. Jag jobbar på ett företag som heter Important Looking Pirates. Vi gör effekter till Hollywoodfilmer och tv-serier. Vi har jobbat på Star Wars och Game of Thrones och Jurassic World, Westworld och alla möjliga stora produktioner. Coola grejer helt enkelt. Vi på Framtidsfrön då, som ligger bakom Hela Sverige praoar, jobbar ju mycket med förmågor och drivkrafter för elever runt om i Sverige. Så jag tänkte att du kan hjälpa mig med att ranka skala 1 till 10 de här förmågorna som vi kommer gå igenom, så att man vet ungefär hur bra man måste vara för att bli lika duktig som du är. Så jag tänker vi börjar med första förmågan som är kreativitet. Yes, man måste vara ganska kreativ och jobba i den här branschen. Det finns såklart olika jobb inom den här branschen, men som 3D-grafiker eller VFX-artist så behöver man nog vara ganska en 7 eller 8 kanske. 7 eller 8, det är då man får jobba med Jurassic World. Jajamän. Snyggt. Och ni är ett ganska stort team som jag har förstått det, så hur bra måste man vara på samarbete? Yes, vi är ungefär 150 personer nu. Så att väldigt mycket handlar om samarbete. Och jag skulle säga att det är nog en 7 där med. 7 och 7. Vidare till då, hur modig måste man vara? Vilket mod krävs? Det var en bra fråga. För mig var det svårt att ta steget, liksom våga satsa på den här branschen. För det kändes som att kan man verkligen jobba med effekter till film och reklam eller tv-serier. Så att jag tror att när jag började då var man tvungen att vara ganska modig för att våga ta steget. Men idag så finns det fler företag i Sverige som gör de här grejerna och det finns fler utbildningar inom det här. Så att jag tror att nu kanske man bara behöver ha en 5 på modet. Ja. Det känns tryggt om jag skulle vilja byta karriär någon gång. Och i det här då när man gör mycket saker för film så kanske saker inte blir som man tänker sig. Så hur problemlösande måste man vara? Där skulle jag säga en 8. Det är väldigt mycket problemlösning. Och vi gör oftast saker som aldrig har gjorts förut. Så man måste komma på nya sätt. Hur ska vi göra den här effekten? För det finns ingen effekt som har gjorts tidigare. Eller det kanske har gjorts på ett annat företag. Så det är svårt att få reda på exakt hur de har gjort det. Så att man måste vara, där skulle jag säga 8, 9. Snyggt. Och vidare till nästa förmåga som är lite åt det hållet också, som är initiativtagande. Är den också hög, eller hur ser det ut? Det kan variera lite. För att om man jobbar som vi gör i ett väldigt stort team, då finns det olika roller där man kan utföra det som någon annan säger åt en. Och det finns även roller där man är väldigt kreativ och måste pusha de här idéerna och ta initiativ. Så att där kan jag skulle säga att om man har en 3, då kan man klara sig gott. Men sen ju högre upp man kommer och ju mer ansvar man vill ta så behöver man ju också högre nivå på initiativtagandet. Bra, tack för förmågorna. Nu har vi fått en liten bild av vad som krävs av oss som vill bli som du.
Innan vi går och läser igenom de här urvalet av frågorna som vi har fått från Sveriges elever, så tänker jag bara om du har något kul minne från din prao som du skulle berätta om. Ja, jag praoade på min pappas jobb när han jobbade som fotograf på Saab flygföretaget i Linköping. Och det jag fick göra då var att kopiera saker och bränna det på CD-skivor. Så det var inte jättespännande. Men jag fick även följa med och titta på deras videoavdelning där de visar massa material från olika flygningar och det var ju också ganska hemligt. Man var tvungen att ha passerkort för att komma in på Saab och det är väldigt mycket vakter överallt. Och på ett sätt så är det lite roligt för att i min bransch nu så är det lite samma sak. Jag har inte massa vakter, men det är mycket hemligheter, det är mycket passerkort och man får inte släppa in vem som helst. Jag vet inte hur kul det var, men ja, det är tillräckligt kul. Det är det som är roligt med prao, att det är väldigt varierande på vad man gör för någonting. Jag satt ju i en källare och knöt skridskor i 2 veckor. Det kanske inte heller var en höjdare. Men jag fick en innebandyklubba som tack, vilket jag var jätteglad för. Lite roligare än så hoppas vi att eleverna i hela Sverige praoar ska tycka att det är att praoa med dig. Så att de slipper kopiera, utan de får istället då svar på sina grymma frågor som de har ställt. Så att jag tänker att vi börjar direkt. Så kör vi första frågan som är: hur gör man för att kunna få börja jobba med effekter? Man måste ha ett väldigt driv. Man måste tycka det är väldigt kul. De flesta som börjar i den här branschen, de börjar när de är unga. När man går i gymnasiet kanske, eller ännu tidigare. Och man sitter hemma och testar saker. Man kanske leker i iMovie eller After Effects och man hittar på egna saker. Man kanske är ute och filmar med sin telefon och klipper egna filmer. Eller om man är liksom kreativ på andra sätt. Om man ritar, tecknar mycket, sådana saker. Och sen så gäller det att man vågar följa den här passionen. Som jag upplevde det, så var det många som sa att nej, men du borde plugga natur på gymnasiet så du kan välja och bli vad du vill när du sen går ut gymnasiet. Men jag ville gå media för att det var det jag brann för. Det var det jag var intresserad av. Så att då gick jag media på gymnasiet. Och då fick jag också prova på mer av de här sakerna. Olika ämnen inom design och även lite 3D och fotografering. Och det är alla de här grejerna som är viktiga. Att man har det här intresset och vågar följa det här. Och att man sitter uppe. Jag satt uppe hela nätterna och jobbade med sådana här saker när jag gick på gymnasiet. Och jag började nog när jag var kanske 7 år. När min pappa tog hem Photoshop från sitt jobb för första gången. Så att man behöver ha det här drivet. Och just för att det är en väldigt kreativ bransch. Så är det, just den här kreativiteten behöver komma inifrån. Det är svårt att lära sig det eller utveckla det med tid. Man kan ju såklart bli mer kreativ ju mer man håller på. Men man måste ha den här drivkraften som kommer inifrån. Liksom. Bra. Och det är det jag skulle säga. Om man har det här drivet och man vill teckna hela tiden eller man vill skapa saker, då tycker jag att man verkligen ska våga testa, våga satsa på det här. Mm. Sen om det är inom specialeffekter eller om det är musik eller göra ljudeffekter till filmer, det spelar inte så stor roll, men våga satsa liksom. Klokt. Så våga satsa, alla som lyssnar på detta, tänker jag. Det roliga med de här frågorna är att de kommer in lite huller om buller, så vi hoppar lite från teman fram och tillbaka. Och här kommer en fråga lite som handlar om hur något ska se ut. Är det regissören som gör filmen eller är det VFX-artisterna, alltså sådana som ni då, som bestämmer hur någonting ska se ut i en film? Det är väldigt olika faktiskt. Vissa regissörer har en väldigt tydlig bild av hur någonting ska se ut. Och då kan vi få väldigt tydliga instruktioner att så här ska det vara.
och vi får olika referensbilder som visar att ja, men, vi vill att det ska se ut precis så här. Medan andra regissörer, de är mer, de vill att vi ska vara med och utforska, och vi kanske gör tester som men vi tycker att man kan göra så här, och sen kan vi göra en version som ser ut så här. Så att i vissa projekt så får vi väldigt kreativa, då kan vi vara väldigt kreativa. Och när vi har jobbat med någon regissör tidigare, så kan det bli så att vi har fått förtroende, att vi har liksom byggt upp modeller innan de har filmat. Och då så har de byggt sina liksom set, som man kallar det. Då har de byggt det utifrån våra 3D-modeller och de måtten som vi har byggt. Så att det varierar. Coolt. Du var inne lite på att du satt uppe på nätterna när du var yngre för att lära dig programmen. Vilka tider jobbar du idag? Nu är det väldigt vanliga kontorstider. Och det är någonting som den här branschen har historiskt sett varit väldigt mycket övertid och där. Men med åren så har vi blivit mycket bättre på att jobba vettiga tider. Folk har barn och jag har barn. Man måste kunna åka hem och hämta på förskolan och sådär. Så att nu jobbar jag väldigt vanliga tider. 8 till 4 brukar jag köra ungefär. Bra. Och bra arbetstider är ju skönt att ha i jobbet. Det kommer vi till nästa fråga lite där då, som är hur mycket tjänar man som designer och är du rik? Jag är inte rik, men jag har ett bra liv. Jag kan göra det jag vill. Men man kan tjäna, en ingångslön i Sverige brukar ligga på ungefär 25 000 i månaden. Och sen så kan man avancera ganska fort om man är duktig. Och sen om man vill jobba internationellt, om man är beredd att jobba hårt, då kan man till exempel åka till Nya Zeeland, Australien, det finns det stora företag, eller USA, Kanada. Och där kan man jobba, de har perioder när de jobbar väldigt mycket, de kan jobba 7 dagar i veckan och många timmar varje dag. Och så tjänar de också väldigt mycket. Så det finns folk i den här branschen som åker iväg till Nya Zeeland och jobbar ett år för att kunna betala av sitt bostadslån eller sådär. Så det går att tjäna pengar om man är beredd att jobba hårt, men då jobbar man också hårt. Ja, när man jobbar hårt eller när man kanske jobbar mot en deadline som jag antar att ni gör, så kanske det kan komma att bli stressigt. Så är ditt yrke stressigt och vad gör du i sådana fall för att motverka stress? Det går i perioder. Så att det brukar oftast bli stressigt i slutet av ett projekt. För ofta så brukar planeringar ändras och plötsligt så ska saker vara klara tidigare eller sådär. Eller någonting krånglar tidigare i projektet och sen så gör det att då blir man lite försenad med allting. Så i slutet på projektet så kan det bli så att då kan det bli att man behöver jobba lite övertid eller sådär. Men det jag känner med just när man sitter i ett team så här och jobbar övertid, man jobbar sent på kvällar och man beställer mat till kontoret och man sitter och snackar skit, och att det kan bli en ganska skön, det kan vara en ganska så här, skön känsla, skön stämning. Så att om man kan hålla det liksom, att man kan ha kul under tiden och man kan gå och spela lite tv-spel eller man går och tar en liten fika och snackar i köket, då är det lättare att hantera den här stressen. Och också påminna sig själv om att vi gör det är ändå bara film vi gör. Det är ingen som dör om vi inte levererar i tid. Det är inte så allvarligt helt enkelt. Så att varför jag frågar är för att många elever som upplever skolstress, framförallt med betygssättningar och sånt där. Så att tipset då verkar vara att ta en fika och ta det lite lugnt och bryt det du håller på med en liten stund. Precis. Och också prata med dem omkring dig. Om att vi försöker fånga upp om det är någon som är väldigt stressad och prata med dem och se vad är det som är
vad är det som du tycker är stressande? Är det någonting vi kan flytta över till någon annan? Kan vi hjälpa dig på något sätt? Jag tror att det är en väldigt viktig del, att man inte sitter och håller på det själv och bara det är lätt att man får tunnelseende och bara fastnar i det man måste göra. Men om man istället kan prata med någon, så brukar folk ha idéer på att ja, men du kan testa att göra så här så går det lättare, eller jag kan hjälpa dig med det här. Samarbetet helt enkelt. Precis, och det tror jag det funkar även i skolan. Och det hjälper bara att prata om det och märka att ja, men det är någon annan som också är stressad. Vi kan i alla fall vara stressade tillsammans. Skönt det. Vi kikar lite på utbildningar igen. Du var inne på att du gick media på gymnasiet. Vet du om det finns en annan speciell gymnasieutbildning som är bra att gå för att kunna få jobba med film? Eller med VFX-design? Nej, men det är just... jag vet inte hur mycket medieutbildningar det finns på gymnasiet nu. Men det är ju just sådana utbildningar och kreativa utbildningar. Men sen finns det även inom den här branschen så finns det väldigt tekniska roller också. Så att om man till exempel går teknik och läser programmering och sådär, så kan det vara väldigt, väldigt bra. För vi har också en fråga här som är, jag är bra på att rita, tror du att jag kan bli bra på att göra design då? Att man kanske inte kan programmet men du är duktig på handen? Det är en väldigt viktig baskunskap kan man säga för många. Man måste inte kunna rita för att kunna bli en VFX-artist, men det hjälper helt klart. Så det är en bra grund. Men sen så behöver man också ha det här man behöver vara lite teknisk och kunna problemlösa när någonting strular med sin dator och där. Och när man då har utbildat sig och blivit en VFX-artist, finns det, och man kanske inte vill jobba med film, men finns det någonting annat man kan göra i den utbildningen? Eller av sin utbildning, finns det andra jobb man kan syssla med? Absolut, man kan jobba. Dels kan man jobba med liknande saker inom reklam till exempel. Och man kan jobba med produktvisualisering, arkitekturvisualisering, att man gör hus innan de har blivit byggda. Man visar hur de kommer se ut. Och inom väldigt många branscher så finns det behov av just att kunna visa saker som inte finns än. Och olika prototyper och sådär. Men även framförallt spel, det är en väldigt närbesläktad bransch. Så man kan ofta liksom gå lite mellan de branscherna och det blir mer och mer likt också. Vi kommer närmare och närmare med åren. Så att jag tror att om några år så kommer ännu fler kunna byta från spel till film och sådär. Tvärtom. Ja, det är väl det jag kommer på. Ja, det är bra. Men när du ändå sitter här med spåkulan så har vi en fråga om deepfake. Alltså du kanske kan förklara vad deepfake innebär. För att frågan är så här, vad kan hända med deepfake i framtiden? Ja, det är en väldigt bra fråga. Det är någonting som jag tror det är ingen som riktigt vet. Men deepfake är ju när man använder datorer för att analysera liksom tusentals timmar med filmat material, till exempel på en person. Och sen kan datorn då vet den hur det här ansiktet ser ut, så den kan skapa ett fejkat ansikte. Man kan sätta på en skådespelares ansikte på någon annans kropp till exempel. Och det är ju den stora oron, skulle jag säga, är väl att det kommer komma ut massa klipp med olika politiker som säger saker som de inte har sagt i verkligheten. Och det kommer göra att det blir svårt att veta vad man ska lita på. Det kommer bli väldigt svårt att vara källkritisk. För att idag så kanske inte de här deepfakesen är helt 100%. Idag, om man vet vad man håller på med, så går det nog att se i de flesta fall att det är fejkat. Men om några år, då kommer man inte kunna göra det. Så att,
det får vi se vad som händer. En fråga som jag tycker är väldigt kul. Jag vet ju att Important Looking Pirates huvudkontor ligger i Stockholm, och då är frågan så här: varför jobbar ni i Sverige när man istället kan vara i Hollywood? Det är en väldigt bra fråga faktiskt. Men de som startade Important Looking Pirates, de jobbade i USA och i London på sådana här stora filmprojekt och stora reklamprojekt. Men de ville komma hem till Sverige, och de ville vara närmare familjen och alla fördelar som vi har i Sverige med hur vårt samhälle ser ut. Och det finns ganska många positiva aspekter av det. Så att de flyttade hem och startade Important Looking Pirates här i Sverige. Och nu har vi väldigt många artister som har varit ute och jobbat i världen. Som sen vill komma hem, kanske när de ska skaffa barn, eller känner att de är lite trötta på det här kringresande livet som det kan bli när man jobbar internationellt i den här branschen. Då har väl digitaliseringen hjälpt lite också, antar jag, att man kan jobba över hela världen mot varandra. Absolut. Om jag då som skolelev skulle vilja jobba med det som du gör, behöver jag superbra betyg för att göra det här? Nej, det är alltid bra med bra betyg. Alla lärare kanske blir sura om jag säger att nej, vi tittar ju inte på betyg när vi tar in någon. Och vi har till och med anställt folk direkt från gymnasiet. Så att de har varit så drivna att de själva har lärt sig allt de behövde kunna. Och sen har de sökt praktik hos oss. Så har de varit hos oss i några månader som praktikanter, och sen har vi anställt dem. Så att man behöver egentligen inte ha bra betyg om man är tillräckligt driven. Men om man vill komma in på en utbildning så man kan lära sig lite mer strukturerat, då kan det vara bra att ha hyfsade betyg i alla fall. Så man inte blir bortsorterad i intagningsprocessen där. Just det. Annars kanske det kan vara bra att känna någon Hollywood-kändis. Kan hjälpa en in. För att nästa fråga är: har du träffat någon riktig Hollywood-kändis? Nej, det har jag nog inte faktiskt. Nej, du får träffa låtsasvarianten av dem i datorn istället. Ja. Jag vet å andra sidan, flera av mina kollegor vi får ibland åka på sådana här prisceremonier i USA. Det är mycket som är i Los Angeles. Så då, när någon har gjort något extra bra, så får de åka iväg till LA. Och på de där galorna så brukar det vara en del kändisar. Och vi har en del foton på våra medarbetare tillsammans med regissörer och skådisar. Coolt. Det får personerna som kommer på prao på museer kika på när de är på kontoret. Vi var lite inne på det med deepfake, men om du tittar på en film idag, kan du direkt se ifall det är datagjort? Nej, idag är det svårt. För idag är effekterna så himla bra oftast. Men samtidigt, om det är effekter som är dåliga, för det kan ju ibland variera nivån ganska mycket, då kan jag se det väldigt tydligt. Och då kan det också förstöra upplevelsen. Att man är inne i den här filmvärlden, och sen plötsligt så kommer det någonting som det där såg inte så bra ut. Då så kommer jag ihåg att jag tittar ju på en film, alltid på låtsas. Men för det mesta nu för tiden så är det ganska svårt att se. Men jag kan ibland sitta och fundera på, undrar hur de har gjort det där. Undrar om det är en modell de har byggt i verkligheten, eller har de gjort det i 3D? Eller... När man sitter och gör de här grejerna som ni gör, så antar jag att det är väldigt mycket jobba med små detaljer. Och frågan är, blir det inte långtråkigt att sitta så länge med samma sak? Det kan det bli, helt klart. Jag spenderade 3 månader med att simulera olika segel till piratskepp till en tv-serie. Och det blev ju lite långtråkigt efter ett tag. Men samtidigt så blev jag ju väldigt bra på det. Jag fick ju väldigt mycket träning och jag hade väldigt mycket tid på mig att liksom lära mig och komma på vad är det som gör att det ser bra ut. Vilka detaljer är det vi behöver? Vilka små liksom
man säga, små rörelser i de här seglen är det som gör att de ser stora och tunga ut. Och så där. Men sen så kommer ju nästa projekt som kanske är någonting helt annat. Så att då kanske man plötsligt så gör man ett projekt som är rymdskepp och explosioner i rymden. Då får man variationen så istället. Just det. Och nästa fråga här är, du var inne på segel, men vad brukar du designa? Har du någon sån här favoritgrej som du är specialist på? Jag har blivit ganska, just på grund av de här grejerna med segel och så har jag blivit ganska bra på det. Så att jag har gjort mycket sådana saker, och då handlar det mycket om att simulera kläder till olika karaktärer, bland annat i spel, trailers, och simulerat hår och sådana saker. Jag har ganska mycket inne på sådana tekniska simuleringar, kan man säga. Mm. Och när du gör de här sakerna, så har det varit någon favoritfilm som du har jobbat med, eller något favoritspel? Jag måste säga att en av de häftigaste grejerna var när jag precis i början på min karriär jobbade jag på filmen Stardust, som det var väl på 2000-talet någon gång. Och då fick jag åka till London och göra effekter till det. Och det blev jag var kanske 22 år eller någonting sånt. Så det var väldigt tidigt i min karriär, och det var väldigt häftigt att åka till ett stort företag där och sen att se det här på bio. Och det var en ganska stor, viktig sekvens i filmen. Så det är nog mitt häftigaste minne. Men sen har det såklart varit kul att jobba på Westworld och sånt som jag har sett på tv nu. Mm. Jag är nyfiken bara, vad var det för sekvens som var avgörande? Som du fick det var, i slutet på filmen så är det en häxa som spränger en massa speglar i en stor sal. Så är det några huvudpersonerna som liksom blir jagade av de här glassplittren som sprängs bakom dem. Mm. Då var det jag och en kollega som sprängde alla de här speglarna. Jag försökte regissera det och få det att hända i rätt takt och se bra ut. Se ut som regissören ville. Coolt. Det låter mäktigt. Om man då som nyexad eller man har gått klart gymnasiet, så undrar man kanske lite om man kan få jobb med detta. Hur ser det ut? Kan man få jobb snabbt efter gymnasiet, eller hur många är det som jobbar med detta i Sverige? Är det svårt att få jobb? Det är, om man kommer direkt från gymnasiet, så då måste man vara väldigt duktig. Då måste man ha spenderat väldigt mycket tid själv för att lära sig det här. Men om man sen vi har några utbildningar i Sverige till just VFX-artist eller 3D-grafiker. Går man en sån utbildning, de brukar vara ungefär 2,5 år. Då efter en sån utbildning, eller i slutet, så brukar man ha praktik. Kanske 2-3 månader praktik. Och det är då är det lättast att komma in i branschen. För då har man lärt sig grunderna, och sen så har man en period där nu kan jag komma till ett företag och jobba. Så att vi brukar ta in, i Important Looking Pirates tar vi in kanske 5-6 sådana praktikanter varje år. Mm. Och sen många av dem anställer vi också efteråt. Och sen så finns det, vi har ju vi har stora spelföretag i Sverige, och vi har andra företag som gör effekter både till Hollywoodproduktioner men även till mindre svenska filmer, och även reklamföretag som gör reklamfilm och så. Så att det finns ju ganska många olika jobb. Men man måste vara duktig för att kunna få jobba på de häftiga ställena. Liksom. Kämpa får vi säga. Vi går in på en fråga som handlar om, är det flest killar eller tjejer som jobbar med det du gör? Det är, på Important Looking Pirates är vi ungefär 2/3 killar
en tredjedel tjejer. Och det blir fler och fler tjejer varje år. Så det är någonting som är väldigt kul. Så att, det är helt klart en framtidsbransch för tjejer. Mm. Kul. Görs det någonting särskilt för att man ska få fler tjejer att jobba med detta? Eller hur ser det ut? Jag bland annat jag jobbar en del med att föreläsa för skolor och sådär. Och då fick jag frågan från studenter på en skola att men vi vill ha fler kvinnliga föreläsare. Och då frågade våra kvinnliga artister som är superduktiga, är det någon av er som vill prata med studenterna? Och det var några som ville det, så då hade vi några föreläsningar just med kvinnliga föreläsare. Så de fick beskriva, prata om hur det är i branschen och sådär. Mm. Det är väl jättebra att få en förebild som kanske inte ser ut då som du och jag gör, utan man kanske får ett annat kön, en annan etnicitet eller någonting annat. Precis. Och det är också en bra poäng att det är en väldigt internationell bransch, så vi har väldigt mycket folk från olika delar av världen. Så för tillfället har vi väldigt många fransmän. Mm-hmm. De är väl vi kanske har 20 fransmän på kontoret. Mm. Och sen har vi folk från hela världen, från Iran och Italien och från Asien. Spännande. Vi är inne på sista frågan, den kanske tyngsta av dem alla. Tittar du själv mycket på film? Nej, jag gör inte det. Det är lite konstigt, men framförallt nu när jag har barn och jag har inte så mycket tid. Och samtidigt brinner jag väldigt mycket för att göra såna här saker och vara kreativ. Så att jag vill... på kvällarna så sitter ofta jag och ritar och försöker lära mig bli bättre på det. Eller jag sitter vid datorn och gör effekter för skojs skull. Så att jag tittar faktiskt inte så mycket på varken film eller tv-serier. Nej, kanske är bra. Du får inspiration från den riktiga världen så att du kan göra riktiga effekter. Ja, och jag tycker också att jag försöker också vara ute och springa mycket och sådär. För att när man sitter framför en dator på jobbet hela dagarna så kanske man inte ska gå direkt hem och sitta framför en tv hela kvällen heller. Nej. Men det är skönt också att kunna koppla av ibland och bara titta på någonting. Och då titta på de riktigt bra filmerna. Jag kan spara mig till dem liksom. Låter smart. Tack för alla kloka svar och tack alla elever som har skickat in så fantastiska frågor. Innan vi säger hej då så är jag väldigt nyfiken på ifall du har någon hemlis eller någon annan rolig historia från din yrkesroll som du kan dela med dig av. En rolig historia. Jag har en grej som är lite intressant. Det var när de filmade, det var en tv-serie, de filmade på olika dagar, men det skulle vara på samma, det var liksom en sekvens där det var en person som sprang genom en stor miljö, men de filmade det här på 2 olika dagar. Och ena dagen så glömde de att han skulle ha en hatt på sig. Så att de hade ju filmat, det var kanske 20 klipp när han hade en hatt och sen så var det 20 klipp när han inte hade en hatt. Och då fick vi uppdrag och vi fick först så fundera ut, är det lättast att ta bort hatten där han har hatt på sig eller är det lättast att sätta på en hatt där han inte har en hatt? Och då kom vi fram till att det är lättare att sätta på en hatt. Och då spenderar vi några veckor med att sätta på en hatt på den här karaktären som sprang genom en miljö. Och förhoppningsvis är det ingen som ser att det inte är en riktig hatt. Nej, och kanske ingen som glömmer att sätta på hatten nästa gång. Precis. Den personen som hade ansvar för det där, den fick nog en utskällning, skulle man kunna tro. Det tror jag med. Hattansvarig fick en utskällning. Ja. Alfred, tusen tack för att du har varit med Hela Sverige praoar. Kämpa på vidare och vi kommer sitta som klistrade och se ifall vi hittar om du har gjort någonting eller ifall det är på riktigt. Tusen tack. Sköt om dig så hörs vi. Tack.